Hej på er och välkomna till geovloggen. Idag ska vi ut på äventyr, så vi slänger oss rakt in i bilen och kör till Finspång helt enkelt. Där vi ska undersöka underjorden. Häng på nu och glöm inte heller att prenumerera, så kör vi! Vi har kommit fram och tagit oss ut på en höjd med utsikt över Finspång där borta. Och här ska vi... Nej, vi ska längre bort. Här ska vi hitta en ledtråd för att kunna ta oss vidare på den här cachen. Men vi ska 50 meter där upp. Närmare utsikten helt enkelt. Det finns en vackrast utsikt. Nej, det här var ingen utsikt att hurra över. 10 meter till. Fem meter. Här någonstans ska vi hitta en ledtråd alltså. Jag tror mig jag har hittat något. Vi ska se om vi kan tolka någonting här, så ska vi ta oss vidare. Vi har nu kommit fram till steg 2 på den här cachen. Och vi ska in här. Ja, precis. Behöver man tröja på sig kanske? Jag har det. Jag får med långa ärmar att skydda ärmarna lite. Vi tar oss in. Då är det bara att ta sig in i hålet då. Det här är en cache med terräng 2, men jag tror att när den här cachen lades ut så fanns inte de här stenbumlingarna här. Utan då var det bara öppet så du kunde gå rakt in. Det här har varit en sandsilo en gång i tiden. Där de åkte hit och hämtade sanden. Det är massor sådana hål in i väggarna. Ja. Här ska vi hitta ytterligare en ledtråd som tar oss vidare till slutet.
Så vi ska upp här. Alltså det är terräng 2, jag vet inte, jag tycker redan är långt. Jo, men som jag sa, jag tror att de där stenarna för öppningen fanns inte någon där ute. Tror jag. Nej men det kan absolut vara upp där. En kan man få. Ja, jag tror faktiskt vi ska upp här. Ja, vart kan ledtråden vara någonstans? Den här kanske hade svårighet 4 i svårighetsgrad. Så jag tänker mig att ledtrådarna man ska ha kan vara ganska svåra att hitta. Den första hittar vi ganska enkelt. Men den här ser ut att bli svårare. Nej, nu har vi gått här och letat i mörkret. Vart kan den vara? Ledtråden alltså. Det vore tricky att lägga där du tittar nu i det där skåpet. Men... att det är så nära. Härligt, det är rimligt. Pilla på elhällor känns inte. Men här uppe, alltså marken är ju där nere. Det här kan aldrig bli terräng 2. Jag ser en chans. Jag ser ingen på baksidan. Någonstans rinner det vatten. Jag hör att det rinner väldigt mycket. Nej. Får undersöka grottan vidare. Jag tror jag ser något. Ja. Men vart jag ser det kan jag inte tala om just nu. Så ni får helt enkelt titta vidare. För snart har vi tagit oss ut ur den här tunneln. Då ska vi ta på slutet. Kan komma sten här. Ja, jag står kvar här. Ska vi bara ta oss ut då? Det är ju liksom hur mycket rullgrus som helst här.
Så det gäller att se sig för man sätter fötterna. Men det här är kul. Kom ut. Ja. Ja. Och där då åker vi vidare till slutet. Jag ser den! Varsågod! Yes! Vi löste denna cache. En D4 terräng 2 i skogen. Storleksmål var det. Tack för att ni följde med ner i underjorden. In i mörkret. Nu packar vi ihop och drar på nya äventyr. Så prenumerera, gilla och dela, så hörs vi snart igen. Hej då! Har du godis? Jag vill också ha godis. Ingen godis, det var våtservetter.